Vi är inne på Let's Rock, Enköpings andra dag. Och nu är vi här igen på Enavallen. Jag heter Spencer Strand. Och den förra videon hoppas jag att du har sett och tyckte att det var väldigt intressant att se vad som händer här i Enköping nu. Det är andra dagen som sagt. Här till vänster om mig så står ordningsvakt. Det står lite andra människor, bland annat är det Kimmo, sen är det Petri och Maria som står här. Och Petri och Kimmo är två av huvudarrangörerna för denna festival. Så nu är matstånden igång och ölförsäljningen är igång. Så nu kan folket bara komma in här. I'm flawless enough to reflect on mistakes. For the last 100 years I've been around. I walk the surface of earth with the biggest of scars. Cause I'm a natural, what's born that way. It's my boots that count when you come out to play. So take for granted, it can't be drawn. Cause rolling with me is like rolling with God. Cause you're rolling. Petri och Kimmo, hur mår ni idag efter förfesten igår? Fantastiskt, lite trött bara. Ja, och Petri? Samma här, ja. Det är lite hes också, jag fick prata lite igår. Men hur känns det nu inför den här dagen då vi har Hofmaestro och Madame Misery ikväll? Hur går tankarna? Äntligen, efter många månaders planering så är det äntligen dags. Mm. Jag tror det smäller ikväll. Mm. Hur många VIP-biljetter har ni sålt då? 150 stycken cirka. Idag alltså bara. Idag. Ja, det har ju kommit en del folk här nu. Det är ganska tidigt fortfarande på kvällen. Men jag tänkte att vi ska gå runt och höra lite med vad folk har för förväntningar på den här kvällen. Och eventuellt om man ska komma hit imorgon också. Det är som sagt Mother Mystery of Maestro ikväll. Och det är väldigt storslaget. Jag står här med ett glatt gäng på 4 personer. Vad heter ni? Jag heter Merit. Jonathan. Jörgen. Albin. Och varför har ni kommit hit då? Ja, det är kul att gå. Rockkonsert måste vi gå med grabbarna. Det blir väldigt bra. Älskar rock. Älskar rock. Mm. Vad heter du? Jag heter Jacko. Ja. Och varför har du kommit hit då? Jag har kommit hit för att lyssna lite på bra band. Förhoppningsvis. Och för att stötta min bror som arrangerar det. Vem är din bror? Nippon. Okej. Okay. Min storebror, honom ska jag nipa om inte han bjuder på en öl. Men du är ändå här ganska tidigt. Ja, jag har ju liksom ganska långt att åka trots allt, så det vart så. Och här har vi då scenen där ska Sherlock Brothers spela. Här är vi då på VIP-avdelningen i tältet. Och vad heter du? Pelle. Pelle. Vilket företag kommer du ifrån? Älvbygg. Vad är för förväntningar på den här kvällen då? Höga. Ja. Väldigt höga. Det är ett trevligt sällskap och så är Hofmeister och det är... Höjdpunkten på den här kvällen. Ja, det måste jag säga. Ja. Vi ska bjudas på den här buffén nu då, så att det är smaklig måltid på er. Tack så mycket. Tack ska du. Tack. Vi ses. Mystery, mina damer och herrar. Bjöd på en fantastisk rockkonsert. Och nu är det cirka en timme kvar. Och då står bandet på, ja, minst 10 är de i alla fall. Hofmaestro på stora scenerna på Enavallen. Och nu är det fullt tryck här. Så det är fantastisk stämning bland publiken. Klassiker! För alla er
Direkt från inspelning med Sveriges Television inför en dokumentär. Hallå, hallå. Hallå, hallå. Hur kändes inspelningen? Det var bra. Den ska Alice börja den typ nu. Sådär. Någon kommer att hänga lite med oss här backstage. Vi har varit och gjort lite intervjuer bara. Sådär. Så det är alltså en dokumentär enbart om Hofmeister, eller? Nej, det är inte. Det är ett tv-program. Okej. Hur känns det då inför att spela i Enköping på stora scenen här? Det känns bra. Det har alltid varit kul att lira i Enköping, tycker jag. Sådär. När var ni här senast? Tryck. Jag tänker speciellt på ett gig som vi gjorde inomhus här borta. Jag kommer inte ihåg vad stället heter, men det ligger ett stenkast här borta. Klara Hall kanske? Ja, det kan stämma. Men hur länge ska ni lira ikväll då? Hur länge kör ni? Vi brukar köra en timme typ. Ja. Och det blir alla hits? Ja, så många som vi liksom får med. Vi har lite nya låtar att spela också. Så att, tyvärr måste väl några hits liksom få ge plats för nya låtar också. Men lova Young Dad? Young Dad kan lova, den kommer Och Highwayman givetvis. Highwayman kommer också. Men det är riktigt, det är bra i alla fall, det känns tryggt. Ja, jättebra. I vädret har ju varit lite olikt idag, men jag hoppas att Enköpingsborna tar sig ut ändå. Ja, men nu känns det lovande liksom. Ja. Det ser bra ut tycker jag. Ja, det regnar i alla fall inte utan. Men... Och jag menar, regnare så kan alltså många av våra roligaste spelningar ha varit i regn också. Så att det behöver inte betyda att det blir katastrof. Heller. Hur många är ni i bandet egentligen? Vi är 11 i bandet. Och när vi reser så är vi väl 18-17 pers med crew och allt sånt där. Ja. Tack ska du ha. Tack så mycket. Tack. Det var så lite. Hofmeister alltså här, backstage på Let's Rock i Enköping. Var ni i Enköping? Lever ni där ute eller? För nu är vi framme vid kvällens i särklass farligaste nummergänget. Jag ska inte ljuga. Det haglar polisanmälningar på den jävla låten. Och därmed också oss. Men snälla gänget. Låt inte mig hamna i häktet här i Enköping. Vi ska åka till Norge imorgon och grejer. Jag vet vad jag menar. Ta hand om varandra. För nu är det nämligen så här. Hela vägen bak. När jag springer åt det hållet springer alla med mig. Om jag tjuter åt det hållet springer ni med mig. Här kommer min polare på gura. Han heter Jan Sex.
Ja, herregud mina damer och herrar. Vilken show som Hofmeister bjöd på stora scenen på ena vallen. Det var helt fantastiskt. Publiken var helt med måste jag säga. Nu börjar folk röra på sig, köpa lite mat, köpa lite dricka. Vissa går hem efter den fantastiska konserten. Men imorgon, det är inte slut än, för imorgon då är det Darin och det är Petter på stora scenen också. Där är klockan 20. Och varmt välkomna hit för finalkvällen av Let's Rock i Enköping. Jag heter Spencer Strand. Tack för detta avsnitt och imorgon så kör vi igen. Godnatt! Jag arrangerar den festival en gång som en gröngöling. Det slutar med att vi beställde en jävla massa artister som inte hade råd att betala. Alla kom inte in på stället. Så jag vill bara faktiskt på fullt allvar att ni ska veta och sätta ihop en sån här grej. Klaga aldrig för Guds jävla skull. Gör aldrig det. För det är såna... Det är såna eldsjälar som gör att band som vi och andra band i Sverige kan få åka runt och spela för er. Så en applåd till er om världen! Så att det är så gott som fullt så att det blir nog fint här. Vad fint du pratar. Det är fan ingen rocker här eller? Nej.